Hej, jag är på sjukhuset och här är just nu fullt. Och att det är fullt på sjukhuset beror på Sveriges just nu vanligaste sjukdom. Nu tänker ni kanske, ja det beror ju på covid. Men det är fel. För att det är fullt på sjukhuset beror inte på en infektionssjukdom utan på en bristsjukdom. Den bristsjukdomen heter vårdplatsbrist och finns över hela Sverige. Och helt ärligt, vårdplatsbristen fanns ju innan pandemin, så pandemin kan vi inte skylla på längre. Men när det kommer till vårdplatsbristen så är den som drabbas mest av detta är inte patienterna och det är inte heller sköterskorna som jobbar på de överfulla avdelningarna, utan det är den stackars vårdplatskoordinatorn. För er som inte känner till detta jobb så innebär vårdplatskoordinatorn att vara den person som fördelar sjukhusets alla lediga vårdplatser. Alla 2. Till de 10 patienter som väntar ner på akuten för att bli inlagda. Det jobbet är lite grann som att ha en glasskiosk på stranden. Sommarens soligaste dag. Men glassen är slut och du får inte stänga kiosken. Ett jobbigt jobb. Men jag hörde en gång en regionpolitiker som sa att vi inom vården måste försöka lösa vårdplatsbristen på ett kreativt sätt. Här är en sång om en kreativ vårdplatskoordinator. Vårdplatskoordinatorn satt en natt vid datorn, kände sitt magsår växa. Jag har inga sängar, det finns inga pengar och jag är ingen häxa. Det är fullt på 1, det är fullt på 2, alla platserna är slut. Men då så ringde syster, hon lät lite dyster, 3 till kommer från akuten. Så vårdplatskoordinatorn bröt ihop vid datorn, drömde om sin semester. Att resa hit och dit som en satellit och solen går ner i väster. Då så kom hon på det, vi ska efterlikna astronomiska principer. Alla patienter de ska få flytta runt som små satelliter. En från 1 till 2 och en från 2 till 3 och en från 3 till 1 och sen så gör vi det igen. För är patienterna i omlopp så utnyttjas hela vården och ingen läggs i korridoren. Det måste vara lösningen. Så vårdplatskoordinatorn tittade på datorn, tänkte det må ha hänt. Men med denna lösning blir vår beläggning mer än 100%. För ordet uteliggare på sjukhuset, det låter alltid lite illa. Men man kan inte vara uteliggare ifall man inte ligger stilla. Så vårdplatskoordinatorn tog en paus vid datorn, tittade en stund på månen som är en liten vitständig satellit och sedan ringde telefonen. Det var från akuten, rösten var bruten, busschauffören somnade till. Han hade druckit gin, vi måste lägga in 15 patienter till. 5 från 1 till 2 och 5 från 2 till 3 och 5 från 3 till 1 och sen så gör vi det igen. Transport tar hand om logistiken och vi får platser på kliniken och chefen blir inte besviken. Den ultimata lösningen. Men tidigt nästa dag, utmattad men glad, blev koordinatorn väckt av en telefonsignal. Chefen sa god dag, kom till mitt kontor direkt. Så vårdplatskoordinatorn lämnade från sig datorn och gick över sjukhusparken. Helt normalt men förberedde sig mentalt på att få sparken. Men chefen skakade hand och öppnade champagne och hela styrelsen var lyrisk. Såna här innovationer sparar miljoner, du är helt genialisk. Så vårdplatskoordinatorn återfick sin dator och hon kände åter glöden och byggde breda korridorer typ som avenyer för patienternas flöden. Hela 1 till 2 och hela 2 till 3 och hela 3 till 1 och sen så gör vi det igen. Rastlet från alla sängar gör att vi sparar pengar. Cashflow är patientflow, den slutgiltiga lösningen. Den här låten skrev jag för 5 år sedan, men eftersom ingenting har hänt så tänker jag fortsätta att sjunga den. Och med tanke på de nya pandemirestriktionerna så står vi inför ett val här. Antingen så stänger vi samhället då och då när det kommer förbi en liten smitta. Eller så tar vi och fixar fler vårdplatser. Ja, det kommer kosta lite grann,
Men jag tror faktiskt att det kommer löna sig i längden. Tack för att ni lyssnade. Om ni tycker detta är viktigt får ni gärna dela. Annars ha det bra och vi ses på sjukhuset. Hej!